Idag är det den 20 december. Det är 4 dagar kvar till julafton och jag tänkte göra en liten julvlogg över hela julhelgen. Så det här blir första delen och idag ska vi pynta granen. Idag är den 22 december, det är alltså dagen för julafton och vi har skolavslutning idag. Och EDs skolavslutning är ju verkligen top notch, så jag tänkte att den måste jag filma. Rummet också. Här är det. Halleluja. Nu var det jullov då. Okej, okay, men alla ska väl äta. Okej, okay, så det är officiellt jullov nu. Alltså, titta i julstämningen. Shit vad mycket snö, åh vad mysigt. För jag ska nu ut med familjen och äta för att fira till jullov. Men det är inte förrän en halvtimme så jag måste vänta. Alltså jag måste hitta på någonting i 30 minuter. Men antar att jag får spendera tiden när jag väntar här på parkeringshus och filma. Ser ni kön eller? Ja, det är de som står i gatan. Idag är det den 23 december. Det är alltså dagen innan julafton. Klockan är strax över 7 på morgonen och jag ska ner och jobba på ICA. Jag ska jobba 10 timmar. Sen när jag kommer hem, då ska jag nog fixa klart julklapparna. Och ja, sen är det bara julafton kvar. Så nu kör vi. Vi är tillbaka från ICA nu. Vi är på att titta på uppsittarkvällen. För det är lite tradition liksom. God morgon. Idag är det julafton, 24 december. Jag har precis vaknat, vi ska nog ner och äta frukost nu. Alltså det är julafton! Jag ska alltså det är julafton! Ser man att jag har klippt mig förresten? Jag vet inte, det var verkligen inte mycket men... Vad händer? Vi ska ta julkort! Vi har glömt att göra julkort och det regnar ute. Så ja, det blir ett toppen julkort helt enkelt. Hur tar vi det rätt ett träd? Jag fick precis en Snapchat från Victor, han sa att jag har fått post. Jag vill verkligen sätta upp mig på väggen, men jag vet inte om jag får plats. Jag kommer i alla fall spara bilderna. Tack Viktor. Nu är det mat. Mår. Vad gott det här ska bli. Klockan är 3, nu är det Kalle Anka. Hon är den falska Nilsen och hon är den sanna Nilsen. Du måste ju ha en tomt att leva på dig åtminstone. Det är dålig stil, men det är min stämning. Julafton är officiellt slut. Tomten har varit här hos presenter, det som alltid, släkten har dratt nu. Jag ska gå och lägga mig, men jag vill bara passa på att önska alla er en riktigt god jul, så ses vi snart igen.